Chakra är ju en grythund, en border terrier. Så de gillar att gräva och gå ner i hål och sånt. Men de har ju massa jakt i sig också. Men jag tänkte jag ska lära henne att gräva. För att här är ett bra ställe för henne att få göra just det. Så lite arrangerad berikning, aktivering. Så att det inte sker typ hemma i soffan som det brukar. Eller i filtar och sådär. Ja. Så då gör jag så här. Får se om hon fattar det här nu. Lite social inlärning blir det. Se här. Se på den. Gräva. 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 Det var inte så bra det här.